Sveriges bästa stylistutbildning. Nu som lärling. Ansök idag. Vi får ju åka ut på mycket jobb och event. Det är så vi bygger vårt portfolio. Att få vara på arbetsplatser. Och vi får träffa alla människor. Det är superkul. Att vi får de här möjligheterna att filma och åka på event. Och inte en möjlighet vi får i skolan. Så det är väldigt roligt att få komma hit och träffa andra. För du lär dig verkligen av att vara ute på att frilansa. Ja. Då kan du lära dig saker du kan ta tillbaka till skolan. Ja, gud ja. Det är väldigt pedagogiskt om Cecilia kommer. Hon säger inte bara vad som är fel utan hon berättar hur vi ska förbättra det och hur man kan liksom... Man ger oss feedback. Ja, precis. Man utvecklas varje dag. Man lär sig något nytt varje dag också. Allt är bra, men det här gör det här är lite bättre. Och så här kan du visa på vilket sätt man kan förbättra det.